Vill ni på ett enkelt sätt kunna skicka ett nyhetsbrev från er Idrott Online-sida går det bra. Klicka på hänglåset och klicka in på redigera läget. Tänk på att du måste ha en roll i medlemsregistret som säger att du kan hantera och redigera nyhetsbrev. För att kunna skapa en egen sida där de kan anmäla sig till att få ett nyhetsbrev, högerklicka, välj ny sida. Här väljer ni framför nyhetsbrevsanmälan att klicka på skapa. Skriv in ett bra namn. I det här fallet väljer jag att kalla sidan för nyhetsbrevsanmälan. Skriv in en text om ni tycker att det ska stå någon kring det här. Glöm sedan inte att skriv namn på er mottagarlista. Och därefter spara och publicera. Ni ser nu att det här uppe blev en nyhetsbrevsanmälan. Nu kan era besökare anmäla er till att få nyhetsbrev. Det gör de enligt följande. De uppger sin e-post, förnamn, efternamn. Klicka i rutan och klicka på Lägg till. De har nu hamnat i listan för utskick av nyhetsbrev. För att skapa ett nyhetsbrev i Idrott Online så högerklickar ni, väljer ny sida. Här finns det något som heter nyhetsbrev. Klicka på nyhetsbrev. Skriv in namn här. Vill ni ha in en toppbild går det alldeles utmärkt. Här kan ni sedan välja exakt hur ert nyhetsbrev ska se ut. Vill man att nyheterna ska ligga uppifrån och ner, rakt så här? Eller så kan nyheterna hamna enligt det här sättet. Man kan också välja att inte ha några boxar. Men i det här fallet väljer vi att det ska se ut så här. Jag klickar sedan och väljer det jag vill ha in i nyhetsbrevet. Det kan till exempel vara en nyhet som hämtas från hemsidan. Sen kan man hämta det man känner att man vill ha med i nyhetsbrevet. Ni kan sedan spara och publicera detta nyhetsbrevet. Och ni ser här att här hämtas de här nyheterna upp med automatik som är inlagda någonstans på er hemsida. Det är så kanske att ni vill skicka ut ett nyhetsbrev en gång i månaden. Välj det som har de 5-6 nyheterna ni tycker har varit de allra viktigaste som ni har lagt upp och som ni vill sprida vidare i ett nyhetsbrev och lägg upp dessa här. Under det som heter nyhetsbrev kan ni sedan titta på de här hanterade nyhetslistorna ni skapade. På det som heter nyhetsbrev. Vi döpte den här. Öppnar vi den så ser vi att det idag ligger en som har anmält sig för att få ett nyhetsbrev. Observera, du kan importera egna mottagarlistor, men om det avanmäler nyhetsbreven så funkar det endast i de
automatiska nyhetsbrevsanmälarna som man har på sin hemsida. Så. För att sedan skicka iväg nyhetsbrevet, klicka på skicka nyhetsbrev. Ni väljer den mottagarlista ni vill ha. I det här fallet hade vi en på egna mottagarlistor som hette nyhetsbrev. Här kan ni välja olika inställningar, vilka avsändadress eller något sådant ni vill ha. Och ni kan även skicka en förhandsgranskning till en e-postadress för att se hur det ser ut. Och ni kan välja att skicka det direkt eller man kan schemalägga det att skicka vid ett senare tillfälle. Därefter klicka endast på skicka och nyhetsbrevet går ut till det som ligger upplagda i den mottagarlistan ni har bestämt er för. Nyhetsbrevet är nu iväg och till alla de som har anmält sig till att vilja ha nyhetsbrevet.